Ja, men vi kickar igång episod 4 nu. Jag håller på och tjafsar med Elgatorn ibland. Alltså det är antingen mitt PlayStation-ljud eller så är det något jäkla konstigt brus som inte ens finns i mitt AI-rummet eller någonting. Eller så är det kameran som inte kommer hänga med. Så jag och folk, det kommer vara mycket konstiga saker här förmodligen idag. Vi får hoppas att det är top-notch. Det värsta tre skulle ju vara om det är något konstigt brus. Ifall PlayStation-ljudet hörs för mycket och att min webcam laggar. Ja, mer än vad den ska göra helt enkelt. Men vi får hoppas på att det löser sig det mesta helt enkelt. Vi tar och startar igång den här episoden helt enkelt. Episod nummer 4, vi har en del kommentarer att gå igenom givetvis. Från den senaste videon, jag ska bara locka fram den. Det är med från episod 3, vad är det? Och det står att jag spelar FIFA 16, men istället får vi vända sen. Yes, Emil Appelman skriver: jag tror inte att du har förlängt med Nikola Djurdjic kontrakt och därför lämnade honom. Och vi har sökt på övergångar och han finns inte kvar. Och det är det som är det sjuka. Vi skulle kolla in en Ivan Radosevic skriver in English: bring left back from Birmingham, Keita Trust. Så ta hem en spelare från Birmingham som heter Keita Trust, och sen har vi en till kommentar som vi ska kolla på när som helst. Men vi ska först och främst gå in i förhandlingar med Keita. Kan det vara denna? Nej, det kan jag konstatera att det är det inte. För det här är, men vi går till Birmingham då. Birmingham, och ja, framförallt välkommen till den första webcam videon så att säga. Det är lite intressant ändå, må jag säga. Jag tycker det är lite spännande. Förhoppningsvis ska det inte vara allt för mycket problematik. Vi ska kolla här. Ser vi någon? Ja, här har vi Jake Keita. Och vi ska lägga han i övergångsnaviet. Och sen har vi någon till kommentar från Nicke som skriver: kolla in Santjuste, en försvarare kommer från den holländska ligan. Och det är även det en ung back. Så vi ska ta helt enkelt och kolla in det. Undrar om det räcker att man skriver så här kanske. Yes, det gör det. Och där är Jeremiah Santjuste också som vi ska kolla in i övergångsnaviet. Och det här är två stycken som har visat stor potential. Så det kan bli svårt för en klubb som våran att lyckas värva in dessa spelare. Men vi ska absolut ge en chans. Vart har vi dem någonstans? Där har vi de två herrarna. Båda är 21. Kan lira vänsterback och vänsterback. Och Santjuste kan lira både mittback och ytterback. Så det här ska bli... Okej, utköpsklausul på 7,8. Och de är inte redo att låna ut. Vad ligger vår budget på? Vi sålde Hamad där. Vi har en budget på... 5,2. Jag tror... Det är en jättebra tanke. Men samtidigt det kommer nog inte att bli, för det är 8,2 i en utköpsklausul som är, nej, 7,8 som vi inte har råd med. Vi skulle bara kunna, vi kan testa att slänga iväg ett bud på sen. Och Keita inte heller riktigt, men vi testar att förhandla med Birmingham då kring Keita. Jag vet inte riktigt vad man ska ge den här, kring den här värvningen. Vi vill ju då, är 4 miljoner för lite? Är det en sån pass bra spelare? Nu kanske vi får en sån här, ja, som vanligt som jag brukar få. Jag har varit helt värdelös. Nu drar jag ifrån bla bla bla. Eller så har jag överbudat som jag brukar göra i vanliga fall också. Så det är inget liksom perfekt någonsin. Utan det är antingen att man... Eller att man går... Okej. Okay. Det är bara liksom... Det är bara accepterat. Det blir inte mer så. Kan jag säga gott folk. Ska vi träffa Keitas agenter? Ja, men det kan gå ta avgörande. Vi behöver väl ytterbackar. Skulle vilja säga på 3 år. De brukar inte hålla med. De vill aldrig riktigt gå med på de här 4-5 års kontrakten. Så kommer de säga, ja men vi tar 2 år. Så kommer jag bara, vi möts på mitten till 3 år. Då kommer de, ja men det kör vi på oss. Det var lika bra att göra det. Ja. Det kan vi godta. Nu kommer ju lönen vara på såhär, vill ha en bonus på 400 miljoner. Vad är din lön på nu då? Det där är bra pengar.
går det för mig att ja, kan jag godta det här? Ja, yes, det gick. Det är ingen idé att tjafsa av löner och sånt, ska jag säga. Det kommer jag aldrig vinna. Så Keita i truppen. Vi lyckades få Keita rating 71. Mycket, mycket fin värvning. Och vi har Edwards och Jorfa. Men vad som kommer hända är att vi kommer sätta Jorfa som mittback. Fenger spelar kvar. Och sen tar vi då Fällman på bänken. Vi har fortfarande väldigt få avbytare. Två styckna. Det känns som att vi fortsatt behöver gå ut och leta efter några typ bänk/reservspelare inför dagens episode. Men vi får börja så här. Sen, vi har ju en match här nu mot Halmstad. Och vi ska kolla. Ni kommer fortsätta kunna kommentera kring spelare till nästa episode, tror mig. Vänta, frös nyss allvarligt med FIFA. Nej, okej. Bra, det blev helt livrädd. Vi kommer simulera en del matcher idag så att vi kan, för Berial ska vara en egen video. Hade jag gärna vill hoppas på att det ska komma en del roliga saker till den. Och så vi startar dagens match mot Halmstad och vi känner igen Oro mot Tankovic, gör 1-0. Då sen gör 2. Varför känner jag igen den här matchen? Vem vill jag spela mot Halmstad? What? Vi har ju redan spelat mot Halmstad. Nu blir jag ju förvirrad. Varför sparas alla de sista matcherna? Jag fattar lite. Ja. Tack för den vinsten igen. 4-1 den här gången. Jag visste det. Jag bara vänta, vad hände här? Oremo igen. Ja, jag ser det som en bonusmatch att spela mot Halmstad 2 gånger. Det där kan vi tacka nej till. Vi behöver våra spelare. Jag hoppas inte någon... Alltså jag sparade... Eller? Jag kommer på mig. Ja, det är så konstigt här ibland. Nej, vänta här nu. Menar ni då att... Gott folk. Våra sjuka värvningar på... Vilka var det nu igen? Åh, jag vill ju så gärna komma ihåg de här namnen. Men ja... Egan och Risto har inte blivit av. Kan jag väl konstatera. Så de minuterna där blev vart ju helt plötsligt inte... Jag fattar inte. Alltså. Så nu måste vi alltså gå och värva lite obundna spelare. Men vi får ta och värva in något annat den här gången då. Vi kan väl ta och värva in lite... Hallå Marcus, du är gärna välkommen tillbaka till klubben. Där har vi Egan, men vi såg att hans rating var inte den vackraste av dem alla. Vad mer? Kan man se någon med riktigt bra fart där kanske? Vi vill ha en snabb, vänta där hade vi ändå balans 86, maxfart 77, 83 på Kotal. Av någon mittfältare kanske med bra fart eller någon anfallare skulle sitta fint. 79 ändå bra, 79, 91, hallå där! Jackie Chand, åh herregud vilken namn, Jackie Chand Singh kommer vi att försöka värva in till klubben. Och det här, ja det blev lite som det blev, att de sista minuterna från förra videon inte blev kanske värt att titta på, men... Ja, vad ska man säga, ibland blir det som det blir. Och vi ska då försöka komma i kontakt med Jackie Chansing och kontakta om kontrakt där. Så det här blir intressant idag, må jag säga. Ja, men jag vill säga att du är rotationsspelare. Och jag tänker att det är... Ja, men 3 år, det blir ju kanon. Jackie Chansing. Åh, herregud, jag kommer skriva i thumbnailen att... Att vi värvar Jackie Chan. Ja visst. Alltså ja. Din lön kommer vara på. Men det där är mycket alltså. Det där kan man leva på. Ah, kanon. Såja, Jackie Chan i klubben. Vad säger vi? Oj, vilken värvning. Titta där. Ja men då har vi i alla fall 3 spelare. Kom ihåg att ni har inte så mycket pengar kvar nu. Men ni kan i alla fall, om ni vet någon riktigt billig, eller så kommer jag bara liksom fortsätta värva extremt billiga spelare till klubben nästa, inför nästa episode. Häcken i kuppen, det är någonting vi kommer simulera. Vi kommer simulera en del idag faktiskt. Så att vi inte gör de här 45 minuters videorna som jag har en tendens att ha. Inte 45, men vi har en tendens. Och att åka ut nu skulle såklart göra extremt ont. Vi vill gå för trippen, men kom igen.
Junior 1-0. Tankovic 2-0. Soja Bajen. Underbart. Och vi vinner med 3-0. Fenger för rött. Och det är Dosell som gör den tredje. Fan vad underbart. Sådär ja. Underbart, underbart, underbart. 3-0 och vi vidare i Svenska Cupen. Sirius, vi leder, ligger rätta också. Och nu är det Sirius då i Allsvenska. Jag ska kolla här nu. Är det här sista matchen då inför Villarreal? Svar ja, det är det. Jag tänker hålla på den här kulan och liksom, så får ni själva säga vad ni tycker. För jag säger så här: när det kommer till Edwards, han är 19, han är 70, vad är han, 73 va? 73, 19 och 73 rated. Alltså han kan förmodligen vara 80 rated när han är 22 kanske. Då kan jag få mer pengar på honom eller någonting. Alltså det är en spelare som kommer att växa. Samtidigt så de där pengarna, ja det är jättebra pengar. Det är ju sånt som man gärna tar emot in i klubben och kan värva på nya spelare. Men ni får välja. Skriv gärna i kommentarsfältet hur ska vi göra kring Edwards. Och vi kommer ju såklart ta kontakt med Mr. Billy om detta inför matchen mot Villarreal också. Höra hans åsikter. Men sista matchen då för videon och vi simulerar den också. Så får vi liksom en liten simuleringsvideo / övergångsvideo här idag. Och sen är det då dags för Villarreal-matcherna. Så Sirius borta, det kan bli fortfarande, det kan bli en tuff match. Borta matcher och simulera, det är aldrig kul. Persson får ett skade. Dibba drar på sig ett gult kort. Dankovic är 1-0. Razak drar på sig ett gult kort. Vi är en 40-miljon matchminuten här. 40-an. Och det är halvlek. Och det fortsätter spela här nu. Det går snabbt. Och det är där som kvitterar på straff. I Orfa dragit ner honom. Edwards ljusinni. 70-an matchminuten. Nu börjar vi närma oss 80-an. Och nu kommer 85. Det kommer slutspurten för något av lagen. Nej, ett kryss. Men det tänker jag ta med mig som godkänt. För att simulera på bortaplan är aldrig särskilt trevligt. Och nu gott folk, så kommer jag lämna er här. För det här är då det sista som händer inför den här episoden. För att Hammarbys Champions League match kommer att ha ett helt eget kapitel att skriva. Kan väl säga mot Villarreal. Och den kan dröja, för det kommer att, vi kommer att bara fixa en del saker inför den videon. Hoppas jag. Jag hoppas att det ska bli som planerat så att säga. Och ifall min webcam har frysit som den har gjort för mig på den här, och ni får se ett sånt där ansiktsuttryck, så ber jag mycket väl om ursäkt. I alla fall, vi ses nästa episod. Ja, förlåt, outlook som vanligt. Ifall ni tyckte den här videon var bra, kommentera, likea, är ni nya här, gillar det ni ser, förutom det ansiktet som har frysit fast på skärmen som det gjort för mig, vilket jag inte hoppas det gjort för er. Så subscribe gärna, så syns vi då.